Gustav Kasselstrand, partiledare för AFS. Vi är här på er valkickoff. Vad är det huvudsakliga budskapet som du vill ha sagt här idag? Idag drar vi igång vår valupptakt och vårt huvudbudskap är som det alltid har varit, återvandring. Vi kommer idag att lansera vår återvandringsturné. Jag kommer att presentera vilka datum jag kommer att vara ute i landet. Och vi kommer att lyfta den här frågan väldigt mycket i alla våra tal idag. Så egentligen är det inte så mycket politiska nyheter utan vi står fast vid våra åsikter. Ni är ju ett relativt nystartat parti. Ni har en liten budget i jämförelse med de andra partierna. Hur prioriterar ni er budget och hur har ni valt att säga för att försöka nå ut på maximal effekt med den budget ni har? Alltså vår budget är ju en bråkdel av de stora partiernas budgetar och det gör att vi inte kan göra ett landsomfattande postutskick. Det kostar många miljoner. Vi kan inte köpa reklam på de ställen som de stora partierna köper reklam på, än som vi var tillåtna. Ofta får vi ju nej. Så vi måste jobba på väldigt enkla sätt. Vi jobbar med en väldigt aktiv och underbar medlemskår som kämpar dag och natt med att dela ut våra valfoldrar. Vi är väldigt aktiva på sociala medier. Vi håller våra torgmöten i Stockholm och i alla län över hela landet. Men några dyra påkostade reklamkampanjer, det är inte någonting som vi lägger våra pengar på. Och hur tror du det går i valet både för AFS och om man tittar på i större perspektivet med regeringsbildningen, höger-vänsterblocket och sådär? Alltså allt pekar ju på att Alternativ för Sverige kommer att göra ett starkt val. De allra flesta tror att vi kommer att öka i valet. Exakt vad vi får är svårt att säga, men vi känner ju att vi har vind i seglen och att vi har gjort två starka val sedan vi bildades för 4 år sedan. Först i EU-valet 2019 och sen framförallt i kyrkovalet förra året. Så vi vill ju själva tro att vi är på väg mot vårt starkaste valresultat någonsin. Men ingenting är säkert och vi kommer behöva jobba stenhårt för det nu den sista månaden. Hur det kommer gå i valet i stort? Ja, för min del är det ganska ointressant. Jag tycker att de partier som finns i riksdagen är så pass lika varandra. Det regeringsalternativ som erbjuds som motvikt mot Socialdemokraterna, alltså en regering ledd av Ulf Kristersson, har inget som helst förtroende för. Jag tror inte att de kan förändra mer än på marginalen. De har redan nu en budget som styr Sverige. Det är många som glömmer bort detta. Och de problem vi har i Sverige fortsätter precis som tidigare och bara eskalerar för varje dag som går. Och det är alltså någonting som sker med en moderatledd budget. Så jag tror faktiskt inte att det blir någon förändring om Ulf Kristersson lyckas bilda regering och därför är jag ganska ointresserad av den delen av politiken. Och slutligen då, hur ser det ut för dig personligen? Du har ju ett tungt ansvar som partiledare för ett uppstickarparti. Hur ser ditt schema ut i sommaren? Kommer du mycket i Sverige eller hur ser din turné så att säga ut? Ja, det är ju en stor utmaning att rent logistiskt få ihop en turné med tanke på allt som ska göras i partiet. Och därför har vi nu kommit fram till en väldigt bra lösning där vi är ute på turné varje helg och redan på torsdagen. Så att i regel är vi ute på turné och håller torgmöten från torsdagar till lördagar. Och därefter så jobbar vi hårt på andra sätt med partiet med att förbereda de här mötena och med att göra allt annat som ska genomföras i en valrörelse. Förra valet för 4 år sedan så var vi i stort sett oavbrutet ute på turné i en månad. Och då missade vi att göra väldigt många uppgifter som måste göras i slutet av en valrörelse. Så nu kan man säga att vår turné kommer att pågå mer i olika etapper. Jag reser på en Norrlandsturné, jag reser på en turné till södra Sverige, jag reser på en turné till västra Sverige och så vidare. Men alla län i Sverige har ju minst ett torgmöte för Alternativ för Sverige. Så vi missar inte någon del av landet utan vi kommer att vara i alla delar av landet från norr till söder och öster till väster. Och jag ser fram emot att komma ut på de här mötena. Det är ju bland det roligaste som finns att komma ut och träffa sympatisörer och medlemmar. Och sista frågan då, vilket resultat skulle du vara nöjd med i riksdagsvalet? Allt över 1% är ju en milstolpe som är viktigt att passera för ett nytt parti. Det är den viktigaste milstolpen på väg till riksdagen eftersom man då får valsedlar utlagda och betalda. Så jag skulle vara nöjd med allt över 1%. Jag skulle vara väldigt nöjd om vi fick över 2% och naturligtvis skulle jag ju fira stort om vi kom in i riksdagen. Men jag tänker långsiktigt, jag ser den långa resa som Sverigedemokraterna har gjort. Jag vet att de stora framgångar som Sverigedemokraterna har fått de senaste 10-15 åren, de lät vänta på sig ganska länge, de kämpade hårt i motvind men de gav inte upp. Och jag tycker att det är ett bra exempel för alla som bildar nya partier att man ser att det kan ta tid innan man når dit man vill. Vi fortsätter kämpa för det vi tror på och det tycker jag är det allra viktigaste.